över prärien. Stjärnorna tindrar över en gräsbevuxen dal i Texas. På avstånd glimmar skenet från en cowboys lägereld. Korna på bete romar oroligt. Någonstans ibland dem finns en boskapstjuv. Det finns bara ett sätt att få pannkakor att smaka lättare än luft. Rädda dem tyngdlöst. Nej, min fina pyckliga pannkaka. Ricky. Sup, Super Ted. Videoskärmen. Videoskärmen. Hej på dig, Super Ted. Jag heter Judy. Hej på dig, Judy. Någon har tagit mina finaste Texas-kossor. Prilliga prelater. Det är nog bäst att du makar dig hit ner till Texas så snabbt det någonsin går. Spänn på dig ryggraketen. Och du får säga ditt hemliga magiska ord. Kom nu, Pricky. Vi får maka oss ner till Texas. Du, hallå där, Bullen. Vad sysslar du med? Den här är för stor, Rick. Den går inte in. Står jag och håller reda på svansen nu. Det gjorde ont. Oh nej, inga pussar. Åh, trevligt att någon uppskattar den. Okej, nu sticker vi. Vänta ett tag, jag och Tex! När solen går upp, då kan vi följa deras julspår. Juhuu! Har du sett cowboyen där borta? Tyst, Super Ted! Stör mig inte när han lagar mat. Han verkar bekant. Titta, han kommer hit. Hej, sen killar. Det var det prickigaste jag varit med om. Yippee! Livet värre! Jag ska bränna in mitt namn på varenda kossa i hela Texas! Så, håll fast den är ordentligt! Ja, jag gör mitt bästa. Det är för hemskt. Det glödheta järnet, osandet och bränt skinn. Det gör inte ont, va, Tex? Om du bara håller dig i vägen så... Håll stilla, era idioter! Det är sluta då! Det är han. Jag vet. Det är Texas Pete. Alla ser ut som han i Texas. Men jag gillar det inte. Lika lite som det där hemska oväsendet. Det är bara en prairie, var? Det är det inte. Se upp! Vad är det? Jag brinner! Rulla dig runt, Pricky. Då släcks det. Se upp! Var är teddybjörnen? Det var illa. Tex, är det du? Tex, du vet inte hur glad jag är att se dig. Nej, men den där hemska teddyn. Tex, du är fantastisk. Lita på det. Ja. Yippie, Tex. Tex. Varför binder du oss? Super Ted. Vakna, hör du. Vi borde aldrig ha åkt hit till det hemska Texas. Super Ted, vakna. Kanske lite kosmiskt doft sådär. Tack, Pricky. Fort, Super Ted. Du måste sätta efter Texas Pete. Jag tror han har flickan. Stanna här, Pricky. Jag sätter efter Texas i högsta möjliga raketfart. Adios, amigo. Den brännande solen stiger upp över bergskamrarna. Rasslande från en skallerorm. Jora! Det är allt något i luften. Säkert! En teddybjörn! Släpp flickan fri nu, Tex! Nej, det är inte i det här. Där är jag! Nu har jag det ändå.
din lilla nallebjörn. Inte riktigt än. Hallå, vad gör du? Inte behöver du resa för min skull. Vänta bara tills jag... Kom inte närmare, för då får flickan stanna här. Super Ted! Åh, titta! Nej, stanna! Sluta! Din usla lilla lus! Tack så mycket för all hjälp! Jag hade inte fångat boskapstjuvarna utan din vän. Jag har vi med han! Vad heter du, Gringo? Ja, ni kan kalla mig... Thanks.